Brontosaurus nummer 12 går inn på landing, som Trukadurus 95 brukar säga. Ja. Trukadurus 95 förresten, ifall ni inte vet det, är ju min rappande kompis. Ja. Som brukar skriva låtar tillsammans med mig. Ja. Han är en rackarns filur, Trukadurus, och det på ett väldigt positivt sätt. Ja, så är det. Ja.